Här ska vi knacka på. Här är de populära i swingers. Vi får se om man får komma in. Hoppas, hoppas. Jag får komma in. Här står room. Tja, Janne! Och en burk i... Här kommer han ju! Kolla, visa, filma vad du har i bröstet. Peanuts. Peanuts! Det är min favorit, där borta. Det är en favorit, det är en favorit. Det är kungen. Det är en favorit. Det är en favorit. Det är en favorit. Det är en favorit. Bra paus. Puss.